Draggy Laura, stealing my heart. Claudine Wolfie, make me howl at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Korridoren har ögon. Mitt i prick! Vad grymma vi var på intervjun! Så fort Bloodgood har gjort oss till säkerhetsvakter blir vi de hetaste killarna på skolan! Hon är verkligen att hon kommer att välja någon som är. Men då, vi kommer ha makten att skicka det till rektorn för vad som helst! Jobbet är ju att hålla korridoren säker! Kom nu grabbar! Vi övar på att gå som snutar! De bryr sig inte om skolan. Nästa! Jag är en gargoyle. Det ligger verkligen i min natur att vara stark. Och korrekt. Att vara säkerhetsvakt inte bara glitter och glamour. Fast den här brickan gnistrar rätt fint. Rektorn, jag är inte någon som gör det här för min egen skull. Jag kommer inte göra det besviken. Monster High, mitt jobb är att skydda den. Oavsett om det är en enkel trafikstockning eller drakar som har rymt från katakomberna. Jag är alltid på min vakt. Du vet att man inte får använda förtrollade amuletter i skolan. Hur ska jag annars klara mytologin? Genom att plugga? Okej då, jag gör det inte. Merci. Vi behöver inget intyg. Du är vårt permanenta intyg. Det är helt otroligt att ni försöker utnyttja mig. Det är mycket förbjudet att återuppliva gamla monster. Rochelle, säg inget va? Snälla. Jag kan bli din bästis. Jag är ledsen, mina vänner. Bråkmakare. Oh, det här känns inget bra. Det här jobbet kanske inte är något för mig ändå. Rektorn, jag är ledsen. Grattis, Rochelle. Du klarade av mitt prov. Jag ville veta att skolan kunde lita på dig, även när dina bästisar frestade dig. Förlåt, men jag visste att du skulle klara det. Inte nog med att du får jobbet. Du blir även befordrad till chef över mitt nya säkerhetsteam. Menige Bert, inställer sig till tjänst! En fråga. Vem ska skydda skolan från säkerhetsteamet?